I mitt huvud finns en fråga som jag jämt funderar på. Om vi inte varit människor, vilka djur vi varit då? Och i mitt fall blir nog svaret att jag hade varit hare. För så fort som något känns jobbigt vill jag springa därifrån. Det kan vara när tjejen vill prata ut. Det kan vara filmer som har ett sorgligt slut. Eller när jag körde utan körkort och blev tagen av en snut. Då vill jag verkligen springa därifrån. Okej, okay, take it. Min sexdebut blev sen, men sen så kom jag snart i kapp. Min astma har jag aldrig sett som något handikapp. I mönstringen till lumpen spelade jag dum i klumpen. Jag fick frisedel och kunde sedan springa därifrån. Jag är för feg för Alien och James Bond ser rött. Har prövat bodybuilding men blev så himla trött. Och min boxningsdebut blev en förlust mot en junior. För jag sprang fort som fasen därifrån. Take it again! Jag ser de stora gängen där inte jag är med. Som allmänt driver runt och söker bråk och är blasé. Och när de sen har dragit kniv och tagit någon annans liv, så alltid frågar jag mig, varför sprang de inte därifrån?